Som vi är med på idag så är ju IF Falken som ordnar det och det är ju alla möjliga föreningar och, som är med i det här och folk är intresserade och har riktigt trevlig stämning. Jag såg det sinar som jag märker med ansiktet i och så att det är olika grupper som är med. Vi är ju väldigt glada att vi har fått den här möjligheten att visa att vi som synskadade och blinda är aktiv. Vi har en aktiv förening som gäller idrott och sport. Så idag är vi med en tandem, PED, som är absolut populärast. Det står i kö för att de får vara med, och speciellt ungdomar och barn. Och så har vi ett turbospjut som är lite kortare vad jag förstår än ett vanligt spjut. Och så har vi en slungboll. Som är alltså en boll med ett bandved som man lite vejvar runt för att kasta det. Så har vi där in i sportishallen har vi boccia-bollar och bowling som förevisas där. Så att, och så har vi ju, här har vi ju inte, vi har ju några simbassänger så vi kan ju inte ha någon vattenjumpa. Men här är vi ju aktiv i folkhälsans regi. Och så har vi, förutom det här som vi förevisar i, så har vi avslappning eller yoga som vi har på vårt verksamhetscenter. Och så har vi ju, vi är aktivt med i olika tävlingar för synskada som arrangeras av vårt finlandssvenska synskadeförbund. Och så har vi stavgång brukar vi ha. Så att det är den här med egentligen som vi har. Jag kommer inte på någon, men i alla fall så är vi aktiva. Ja, så har jag ju förstås min ledarhund med. Som ju också är en bra kompis jag ska få ut och gå. Men det är ju några som ska gå med hatt och det kan ha i bandy men inte med sälla på. Och så har jag själv varit just på en, jag kom hem för en veckosan på en Compostela-vandring. Egentligen gick vi bara 4 dagar. Så att det var, och jag tänker lite visa hur vi gjorde. För som blind så är det inte ju samma som tillgav för en seende. För att jag hade då en stav i höger hand och min ledsagare hade stav i vänster. Och så höll jag i smalare enda av staven. Och så på det sättet gick vi och det var lite besvärligare. Så måste styra så svängde jag i stav liksom så att jag förstod ungefär om jag skulle svänga till vänster, gå mot höger eller vänster. Så här är nog ungefär det som vi har som aktivitet. Typ om du skulle gå utan bonde så skulle du kanske kunna gå i ett dik. Jag har nog fullt som betyder dit så du vet inte ännu. Jag har fullt tuggit dit så där jag går i vatten i det ge. Ja, så du vet nu är bra att jag har fullt. Och ta en gång och slapp inte upp då. Nej, då slapp jag inte upp. Ja, berätta. Nej, jag slapp inte upp. De har dikat upp mig och så slapp jag inte upp. Det var rätt kantre. Det var en hund som hette Foxy. Så hade jag ställa på och så sa jag kom hit också. Och så tog jag i ställa och så drog upp mig. Ja, det var som en bra hund då. Ja, det var nog bra. Jag vet inte, jag ska komma med upp. Det var riktigt, det hade ju så här, var inte kanter och inte var en gräst och hällde. Det var ny dika. Ser du, till jag far ut och gav så gav jag till stavgång 2 kilometer. Så då får hunden vara rätt i lös. Ja. Men då hade ju dika, det räknar jag inte med. Nej. Jag har börjat få springa lös så. Ja. Så jag har löst det. Du tycker säkert om det var lite. Jo. Ja, på axeln. Det har vi paprik. Ja, men det var första gången. Jo, jag har inte provat förr. Oj, vad är det? Nu är det ännu längre. Ja.
Ja, ja, hur ska man använda det? Det är en stor. Det här är det här. Det är ju till sommar. Kan man aldrig göra? Ja, jag vet. Det här ska man gång så då bara. Då kan man ha det så det är ju. Och så slänger man i bak också. Aj! Det måste driva en väg. Jag har ett finger. Man måste ta lite fart med det här lite. Jaha, jävlar. Alltså, det är ju ganska lätt, va? Ja, får man sida för det? Ja, men det är ju bra. Ja. Det var lite värt att sitta där bak som sagt. Det smakade lite lite. Kan ju vinka där tjockt antenna. Oh, vad bra! Det är nog fått det snö idag. Riktigt perfekt. Bra, duktigt! Ja.
Det är ju bara meter. Tramparna förs ju av henne till tramp, så för med bara. Det är födre på. Yeah.